Ja, Jimmy, nu är du riktigt, riktigt nära. Hur laddar det då? Ja, det känns bra. Det blir en liten smygpremiär mot Luleå på torsdag, så det känns skitbra. Smygpremiär bara? Ja, sen spelar vi inte på några dagar igen, så det känns lite konstigt, men det känns bra. Kan man ladda ur ordentligt då, på lite torsdag. Ni har haft lång försäsong. Hur tycker du det har varit? Ja, alltid upp och ner. Det kan kännas lite segt periodvis också, tycker jag, med väldigt mycket träningsmatcher i år. Visserligen väldigt bra kvalitet på träningsmatcherna också. Då, så det är svårt att tacka nej till dem säkert. Men det är skönt att det är slut och att det riktiga drar igång, helt klart. Och du missade ju några av de sista träningsmatcherna i Nordic Trophy-slutspelet när du var iväg med landslaget. Hur var det? Det spelade nog ingen roll för mig personligen sådär, utan, men jag hörde, det såg väldigt bra ut i de matcherna, vad jag fattar, som både mot Frölunda och mot IFK, bortsett första perioden mot Frölunda, va? Men så att det spelar nog ingen roll att man är borta någon match. Och för din egen del, det har blivit ganska mycket poäng på försäsongen. Är det något vi kan förvänta oss av dig, att det kan bli ett poängrekord av dig i år? Ja. Ska man säga, det är alltid jobbigt att börja sätta press på sig själv så där, tycker jag. Jag är inte den spelaren som gör så extremt mycket poäng, men självklart ska jag bidra även på den fronten, och man hoppas ju alltid att man ska utveckla vissa delar som inte alltid har varit så bra, så självklart hoppas jag att jag ska producera. Sen ska man lova rekord och hit och dit, och det är lätt att det bara skiter sig ändå, så att, men jag kör på och sen förhoppningsvis så blir det bättre. Det kommer att bli riktigt bra. Målsättning, har ni pratat någonting om det laget? Nej, vi har inte haft någon målsättning än sådär. Vi har väl egentligen det snacket imorgon inom gruppen. Det är så det ser ut nu. Men det kommer väl vara ungefär likvärdigt med förra året. Vi ska ta oss till slutspel, det är det som gäller. Sen börjar vi prata placeringar och allting. Det känns lite larvigt ibland. Men till slutspel ska vi ta oss, absolut. Hur het tycker du att hockeyn känns i Stockholm just nu? Jag tycker det känns bra, absolut. Nu vet jag inte intresset av matchen här på torsdag. Det är av hävd tyvärr alltid lite segt i början av säsongen. Men man får hoppas alltid. Och, jag menar, varje person extra som dyker upp känns ju bara helt fantastiskt. Så att, vi får hoppas att det blir en bra uppslutning. Och publiken tycker att varje tackling från dig känns fantastisk. Är det någonting som du tänker på, att du liksom eldar på publiken ordentligt med dina tacklingar? Jag försöker ju spela så. Jag försöker alltid spela så. Sen kan det ju vara att man rycks med och av publiken ibland och börjar smälla på lite extra för det. Och sen när det är stilt i matcher kan det behövas att man att få igång både laget och publiken genom en tackling. Så att självklart, det finns ju lite i bakhuvudet. Absolut, i vissa lägen finns det. Är det du som ska elda på publiken eller är det tvärtom? Jag tycker det kan vara en kombination, det är alltid trevligt. Det tycker jag var väldigt bra förra året. När det var lite dött ibland så, och vi inte var på topp, så tycker jag ändå publiken försökte elda på oss och det blev bättre och bättre. Så att, jag menar, förra året tycker jag var nästan den bästa säsongen jag var publikmässigt så länge jag har varit här i Djurgården. Just med livet på läktarna. Sen vet jag inte om snitt publik hit och dit, det kan man alltid diskutera. Nu spelar vi ju på Hovet också. Så att, men just livet på matcherna generellt sett över alla hemmamatcher förra året tycker jag var väldigt bra. De som sitter hemma just nu och funderar på om de ska gå på torsdag eller inte, vad är det för råd till dem? Nej, jag tycker absolut man ska leta sig till Hovet. Jag kommer få ett pikt och glatt Djurgården säkerligen på torsdag. Alla är sugna. Det finns många nya spelare att kika, hålla ett extra öga på ungtupparna. Och sen även de äldre, Ragges comeback här också. Så att, nej, jag tycker absolut man ska leta sig dit. Det kommer säkert bli kvalitativ underhållning. Vi hoppas stå för det mesta av det också.